Är Moria, Through the Doors of Durin, eller Moria, Shadow of Khazad-dûm värda att spela? Låt oss ta reda på det. Hej allihopa, Roger här. Sen min recension av The One Ring, förkortat Tor, och Lord of the Rings Roleplaying, som även kallas Lord of the Rings 5e, har det kommit en utökning för respektive spel som gör det möjligt att spela både ovan, men framförallt under, Morias berg. Eftersom båda namnet Moria i sig kommer jag kalla den ena för Through the Doors of Durin och den andra Shadow of Khazad-dûm. Böckernas mål är att förse spelledare med material för att våga skapa äventyr i Khazad-dûm under slutet av Midgårds tredje tidsålder, långt efter att dvärgarna flytt från sina boningar och orcher brett ut sig under Dimmingabergen. Du behöver grundboken för respektive spel för att kunna använda dessa utökningsböcker fullt ut. Om vi börjar med Through the Doors of Durin ser vi på framsidan två figurer som studerar västporten in till Moria. Bilden fortsätter till baksidan där en sammanfattande text om bokens innehåll står. När vi öppnar boken möts vi först av en karta över Moria. Den undre delen är menad att visa tänkbara plan spelare kan hamna i spelet och den övre visar huvudsakligen ett och samma plan, så gott som det går, då vägen genom Moria sluttar både upp och nerför. Efter kartan kommer en överblick av boken för att glida över till en redogörelse av Morias utformning och historia. Nästa kapitel hjälper spelare och spelledare att planera inför att träda in i Moria. Frågor som kommer påverka äventyret är till exempel: passerar ni endast genom Moria? Eller är detta ett kort uppdrag? Eller en längre kampanj i Khazad-dûm? Är spelarna på jakt efter skatter, reliker eller förlorad kunskap? Vill ni hämnas på orcher som skändar Durins salar? Agerar sällskapet på egen hand? Eller tar ni order via en uppdragsgivare? Och så vidare. I slutet av kapitlet får spelledaren förslag på hur hen sätter stämningen för att spela i Moria och samtidigt förhindra att spelet blir tråkigt eller för mycket för spelarna. Därefter ger boken specifika regler för att färdas under jord och slumptabeller för vad spelare kan tänkas hitta där inne. I kapitel 6 står det om varelser som äventyrare kan stöta på i Khazad-dûm. Utan att avslöja för mycket kan jag säga att det finns 3 sorter från Tolkiens böcker och ytterligare 7 som det är upp till spelledaren om de ska användas eller inte. Sen följer den största delen av boken, som är ungefär 100 sidor med över 30 olika platser i Moria, de flesta påhittade av speltillverkarna. Jag ser dem som inspiration till spelledare som inte vill hitta på allt själv eller överlåta allt till platser som slumpmässigt skapas med hjälp av tabeller. Därefter följer några bilagor. Den första beskriver Balins försök att återta Moria. Sen följer 2 kortare beskrivningar av Gandalfs och Aragorns resor i Moria. De senare är mer likt äventyrsfrön som spelledaren utgår från för att skapa äventyr kring. Därefter får vi en bilaga om metallen mithril, följt av magiska föremål eller sköna ting som spelare kan hitta i Moria, om spelledaren tillåter. Det tillkommer också möjligheten att spela som dvärgar från Nogrod och Belegost, vilka ursprungligen kom från Blå bergen till Moria under Midgårds andra tidsålder. Sist får vi regler för att kunna spela i Moria helt själv. Solospelet utgår från Balins expedition och utformad så att du spelar en huvudperson samt en skara dvärgar du för befäl över. Dvärgarna är inte fullt utvecklade karaktärer likt ledaren utan har olika specifika egenskaper de bidrar med till gruppen. Detta inger en känsla av att du styr ett gäng spelledarpersoner. Spelet ger förslag på att 2 personer kan spela solospelet. En som styr ledaren för gruppen och den andra spelaren kontrollerar de övriga dvärgarna. Om vi vänder oss till Shadow of Khazad-dûm möts vi först av ett omslag med Durins bane. Om ni tänker, så där ser inte en Balrog ut, ska ni veta att den här illustrationen inte strider mot det Tolkien skriver om Balrogar. Det har diskuterats länge av tolkienister om deras utseende. Till exempel om Balrogar har vingar. I alla fall. Innehållet i Shadow of Khazad-dûm är nästan identiskt med det i Through the Doors of Durin. Här och där ändras och läggs till något som är bara relevant för det aktuella regelsystemet. Men för det mesta hittar du samma beskrivningar på exakt samma sidor i respektive bok. Detta är inte så konstigt eftersom Through the Doors of Durin påbörjades först och Shadow of Khazad-dûm bearbetades bit för bit i efterhand, allt eftersom den första boken växte fram.
Shadow of Khazad-dûm är den första utökningen i Lord of the Rings Roleplaying att få regler för solospel. The One Ring har sedan tidigare Strider Mode som går att köpa digitalt i det rollspelet. I Strider Mode spelar du ensam, men det går även här att spela en mindre spelgrupp utan spelledare. Skillnaden är dock att i Strider Mode har varje spelare en fullständig äventyrare de styr över. Och grundreglerna i Tor ändras lite för att du ska kunna spela på det här sättet effektivt. Båda solospelen fungerar bra, men som vanligt tycker jag att rollspel blir roligare när de spelas tillsammans med andra. Spelmekaniskt gynnas Shadow of Khazad-dûm av den här utökningen. Till exempel så har Lord of the Rings 5e ett regelsystem som uppmuntrar spelare oftare till att ta till våld för att lösa saker. Och om det är något vi vet om Moria från Tolkiens material är att det bebos av orcher samt Durins bane. Detta innebär att om du stannar i Moria tillräckligt länge kommer du förr eller senare behöva ta till strid eller fly för att äventyrarna inte ska förgås. Du kan dock få likadan spelupplevelse av Shadow of Khazad-dûm som Through the Doors of Durin, för det beror mest på vilka som sitter kring spelbordet. Jag ska också nämna att långt under dvärgarnas boplatser finns det de namnlösa saker som gnager och fräter på världens rötter. Att Gandalf i bokversionen av de 2 tornen väljer att inte nämna dem vid namn samt säger "Jag vill inte föra upp därifrån min rapport att förmörka dagens ljus." Det kittlar min nyfikenhet. Och det är kanske här som är det magiska med Moria. Att vi vet så pass lite om stället. Att berätta tillräckligt för att sätta igång fantasin kan vara mer effektfullt än att berätta hur det verkligen ligger till. Kanske är det bättre att lämna Moria ostört. Stället osar Lovecraftiansk skräck. Men det kanske beror på att jag spelat Call of Cthulhu på sistone. Om du gillar allt som har med Moria att göra är de här böckerna som gjorda för dig. Som spelledare kan du välja bort något om du inte tycker om det. Och är du Tolkienist som är mån om att allt ska vara kanon tror jag att solospel passar dig bäst. För då har du mer kontroll över vad som kommer hända i berättelsen. Vilken bok som du bör välja beror på vilket regelsystem du tycker bäst om. Se min recension av Lord of the Rings 5e och Tor för att få en uppfattning om vilket regelsystem som passar dig. Så, Through the Doors of Durin och Shadow of Khazad-dûm är likvärdiga bakgrundsböcker till 2 rollspel vars utgångspunkt är att spelare antingen ska passera eller utföra uppdrag i Moria. Utökningarna är en fri tolkning på det lilla vi vet om stället, utifrån författarens egna texter. Jag ser dem som inspiration för de som vågar ge sig in i en så mörk och stor plats i Tolkiens Midgård. Men vad tycker du? Är ett outforskat Moria bättre än att ge sig i kast med stället? Vad tycker du om illustrationerna och tolkningen av källmaterialet? Dela gärna med i kommentarerna. Stort tack till Fria Ligan som skickade material inför den här recensionen. Tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få reda på när framtida videor släpps. Det hjälper dessutom kanalen väldigt mycket. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.